nya äventyr. Man kan tro att jag är klädd för något arktiskt uppdrag, men det är jag inte. Eller, jo, jag är klädd för det, men jag ska inte på det. Vi ska träffa Morgan. Han är ute i skogen med en grävmaskin, håller på att bryta loss träd. Eller sågar ner träd. Det ser ballt ut i alla fall, för det är en grävmaskin i skogen. Morgan, tjenare. Vi gör så här nu. Ja. Du, vad är det här för bizarr grej? Ja, det är en träklipp. Det är en klipp? För ja. du har ju ingenting som snurrar. Nej. Utan du bara klipper av dem med den här då? Kläms åt mot den här då. Så. Ja, just det. Det är en väldigt frän setup. Ja. Jag har en klipp på en grävare. Brukar man ha så, eller? Ja, det har blivit mer och mer nu när... Det blir mer och mer efterfrågan på, ja, det är så. På biobränsle, så att säga. Ja, precis. Men förutom att han väsnas den där, men det måste vara ganska smidigt ändå att kunna liksom... Du tar ju produkten på plats och förfinar den innan du liksom transporterar iväg den. Ja, vi paketerar den ju i 40 kubiks containers direkt. Och det, ja, körs det. Den in med lastbil och inte fjärrvärmeverk och tippas. Ni har en färdig container, ja, som de hämtar här på plats. Ja, där är det ju en. Så har vi ju en lastväxlar som där, så han bara växlar av den där. Aha. Och så kommer lastbil och, ja, just det, till trafik. Vad smidigt. Mm. Är det kul det här då? Det är roligt. Det är roligt att vara i skogen. Men alltså, är det en fördel att hålla på med det här på vintern? Att det är lite fruset, att det, ja, inte liksom blir sekt trät? Det går lättare av då. Det gör det? Ja. För det låter, när du klipper, det låter ju som att det bara är något fnöske. Det var, ja, därför frågan det var ruttet. Men det... Nej då, det spricker isär bättre när det är kallt. Ja, desto precis. Kallare, desto bättre är det ju. Ja, just det. Och hur ofta... Det gäller att det är lite vasst det här då, ja, tänker jag. Jag har bytt kniv nu på morgonen här så... Ja, just det. Knivarna sliter man ju inte ut, utan de böjs. Och så är de gjort av hardox. Men har man böjt dem ett antal gånger så... Hur böjs de då? De böjs neråt. Jag vet inte varför. Men... Alltså den här läppen pekar... Jag har ju en liggande där borta vid elden. Som... Ja, precis. Jag gjorde upp en eld och tinade upp alltihop innan jag bytte i morse. Ja, just det. Och det är natt och dag, gissar du, att ha lite fräscha, ja, stål det... på. Jajamän. Så man byter väl kanske varannan vecka ungefär. Ja, det är så pass då. Men går du och slipar upp dem då, eller? Det går inte, de böjs ju. När de har väl har böjt sig, då är det skrot bara. Ah, okej. Okay. Annars slipar jag på dem kanske efter en vecka då. Ja, ah, just det. Sen beror det lite på vad jag har för virke. Har jag tunt virke, ah, då håller de mycket längre. Men har jag typen den som granen som jag hade som är 30, ah, då slits de och böjs oftare. Jaha, ja, just. Men var det där smärtgränsen där? Nej, ah, det går ju att ta från... Men då får jag flytta den och så tar jag från fler håll. Då. Så jag kör in kniven från olika håll. Då. Ja, för jag såg att du gjorde det på någon. Du liksom satte ner och nästan snurran. Ja. Så att sen, du kom... Men är de ännu grövre så kan jag liksom släppa tag och så gå runt. Och så från andra hållet. Ja, okej. Okay. Han rår på det mesta då, ja, så att säga. Men gran där, är det olika vad det är för träslag också? Hur lätt det spricker isär då, eller? Gran spricker ju hemskt lätt isär. Tall är ju mycket segare. Okay. Björk är sekt. Poppel och sälj och sånt där, det är också ganska sekt. Ja. Det går bra när det är kallt. Ja. Du tänkte skicka in mig i hytten och prova, ja, att känna lite på smakarna i den här. Jajamän. Vi provar. Ja. Men det jag gör då, jag stänger och sen håller jag kvar då. Ja. Tills att jag liksom har fått ner den dit jag vill ha den, och, ja, och sen öppnar jag bara. Precis. Ja, jäklar. Han är ganska snabb ändå alltså. Jag är lite nervös nu, det är väldigt fin maskin där han har Morgan. Jag känner inte för att jag vill repa lacken någonstans. Nu då, ska vi ta de här små i alla fall. Det här var inte skitenkelt heller.
öppna. Det var inte meningen. För Morgan lagade det där sen då, jag som håller på att förstöra. Nej, det är, jag tror att det är spegelvänt, rotortilten, mot vad jag är van. Wow. Han går snabbt alltså. Ska vi se om vi når de här två. Som kan. Det var fränt att testa i alla fall, får man ju säga. Coolt att det finns, att det går att hålla på med grävar ute i skogen så här alltså. Det hade inte jag trott. Kul att se, och det är något att göra på vintern också då, när det inte är så mycket grävning. Hålla på och mysa runt i skogen istället och klippa träd. Vad spännande var när vi har tvärtom hur man är van att köra rotortilten. Ja, precis. Det var jäkligt lätt att komma åt. Det krävdes inte mycket för att komma åt spaken där på gripen. Han går väldigt lätt, ja, nästan för lätt. Touchade ju första när jag skulle lägga ner dem, det vart det lite tidigt. Man får väl liksom känna sig fram lite grann, för att kniven sticker ut. Man är van i en vanlig grip att du kan liksom, du har tomt hela vägen in. Mm. Här tar du ju emot kniven. Ja, precis. Så att då får du väl liksom känna dig fram lite grann och stänga vart efter då. Det bästa är att få in trädet här. Ja, precis. Och det var det jag kände jag gjorde fel. Jag siktar ju här, ja. Mm. För jag är van att ta saker i en vanlig grip. Ja. Men det går ju inte. Nej. Det går ju att få av dem då också, men det blir ju mycket lättare när han knipsar av dem. Ja, däremot. Ja, men det ser man ju hur han är. Och även härifrån liksom. Ja, just det. Men det är lite olika skär på han. Ja. Men jag tycker den här sidan går så sämre än den där. Ja. Ja, just det. Och sen är det att man sitter ju och har han åt det här hållet, så ser man bättre. Ja, precis. Vad kostar ett sånt här att byta då? Ja, original var ju 4000 för en kniv. Oj. Men vi lämnar in dem och får dem gjort själv då. Så då, ja, får vi betala 4000 för 10 stycken. Det var bättre pris det. Det var bättre. Men går det att hålla på med det här på sommaren då? Eller är det sånt där vintergöra? Det är ju oftast vintergöra, för att den där ekipagen där borta är så tungt. Så att vi kan inte åka på åkermarker och skogsbilvägar, ja, på samma vis, utan vi vill ha frusen mark då. Ja. Och det här som ni gör nu, det är oftast i närheten av åkermark. Ja, för att bönderna vill ha ut åkermarken som det var, för den växer ihop liksom. Ja, växer det. In och den tar i backspeglar och allting när de brukar sin mark, så att de vill hålla sina ytor öppna så att säga. Då får vi skugga också, det vill man inte ha. Nej. Jag vill ha sol. Precis. Men hur funkar det här då? Ni har blivit hitlejd av en markägare att röja upp helt enkelt. Ja, precis. Men har ni betalt för den produkten som ni gör också? Eller är det markägarens? Det är lite beroende på vart vi håller till. Men som det är här nu, så här nära Jämtkraft, då gör vi det här gratis liksom mot kunden då. Ja, just det. För då lever vi på det vi väger in av det där då. Ja, just det. Men det är precis på håret, på en radie på 2 mil runt Jämtkraft som det funkar. Okay. Om det är bra material. Är det lite material, då måste vi ta betalt för. Ja, just det. Själva tjänsten att ta upp. Ja, just det. Men nu kan ni utföra själva, vad ska man säga, gallringen eller röjningen. Den kan ni göra gratis nu då. Ja. För att ni väger upp det i det ni har betalt för materialet. Ja, precis. Okej. Okay. Det låter ju som win-win det för markägaren. Ja, det är det. Jag skickar på GoPro-kamerorna på Morgan så får vi se lite när han kör. Det lät ju så mycket när vi stod och surrade. Han håller på här borta och kör, håller på att göra flis. De gör ju biobränsle direkt på plats. Så att det här som Morgan klipper nu då, det flisar de till och så skickar de det i en container och sen kommer någon och hämtar det bara. Klart. Smidigt. Men vi håller oss lite på utsidan och kikar när han klipper på.
Ska vi gå och kika lite på den här flis? Ja. Nej, nu är han... Eller? Ja, nu har han ställt av en container. Han har ställt av containern, ja. Ja, just det. För han... Du lämnar ju som... man säger väl inte välter av det här, men ja, högar. Då. Högar. Mm. Och sen går han med traktorn och matar in i flistuggen. Ja, precis. Och den sprutar ut rätt ut på containern. Och där har ni färdig produkt. Mm. Precis. Vad häftigt. Det blir väldigt lite mellan händer, så att säga. Ja, och det där går raka vägen då till fjärrvärmeverket. Ja, ibland så tippar de ju direkt i fickan och det blir... duschvarmt vatten direkt från nästa dag. Det är vad säger de? Från jord till bord? Ja, precis. Ja, jäklar du. Men är det räcker att du liksom går på ett träd och så blir en sådär, eller är det där som slits vart efter? Det är alldeles som att den mattas eftersom. Ja. Att den... Så att det är inte att du kan ha otur och tjonga innan och så? Nej. Utan jag riktar ju den här, han får ju ner sakta sakta, så riktar jag den hela tiden. Till slut så blir den här formen. Okay. Och så börjar det spricka här i hålen. Ja. Ja, precis, där det spruckit godset. Ja. Men det blir några klipp med en sån här då innan han är uttjänad, så att säga. Ja. Jag har ju gått liksom hela den här runt. Och sen har jag varit på ett jobb innan då, med samma kniv då. Okej. Okay. Ungefär lika mycket. Så. Ja. Det är ungefär 2 veckors jobb. Men det är ganska snabbt gjort att byta dem ändå. Då. Förutom att nu är det vinter och allting per automatik. Ska jäklas bara för att det är lite snökallt. Men annars är det bara de här... Ja, det är inte många skruv. Det är inte många skruv för att byta en sån här, eller? 7 stycken. Ja. Även om man kanske får elda lite för att de ska... Ja, de måste ju de ska släppa tina det. Fram. Det, ja. Det blir ju massor med is. Ska vi gå och kolla på den där flis maskinen då? Men här har containern som står här, den är full, den är lastad och klar då. Ja, den är full, den har att vänta på. Hur ser det ut det här då, den är full ut? Det är ganska finmålet. Vad jäklar. Men det här går till fjärrvärmen. Ja. Vad gör man mera utav sånt här flis? Nej, det eldas ju bara. Det är bara elda? Ja. Och det här är ungefär 13 ton flismaterial då, i en sån här. Ja, det är så. Ja. Ja. Ja, det blir väldigt kompakt, tänker jag då, när man flisar det. Det blir det. Och den här driver med en vanlig lantbrukstraktor då egentligen? Ja. För att kraftuttaga då? Jajamän. Men då kör han kör kranen då och matar den här vart efter. Det är som ett hål på den där sidan då, som är 40x40. Ja, precis. Det går runt. Ja, okej. Okay. Och så, det blir som en snöslunga här då. Ja. Rätt upp på containern. Precis. Det är som inmatningsvalsar där då. Som... Ja. Drar in material och det är knivar då där inne som matar sönder där då. Ja. Men det är, han lastar alltid sig själv. Det är inte något vits att man har den här utställd och lastan med någon annan, utan det är, han kör med sin egna kran liksom. Ja. Jajamän. Men det känns som det blir mycket för när att göra med tanke på hur fort du går fram och klipper. Nej, men han flisar ju fortare än vad jag klipper. Så ja, det är så. Jag måste ligga en vecka före. Jaså? Mm. Okej. Okay. Annars kommer han i kapp. Jaha. Och hur många... Nu får de med en container, eller? Det var en lastbil här nyss. Jajamän. Hur många har du container då? Så? Nej, vi har 2 bara. Ja, just det. Så att, än så länge har vi 2. Men vi håller på att prata om att du ska skaffa några fler. Ja, just det. Men det är ju så pass nära då, så att han är ju inte borta speciellt länge, men där innan. Nej, du har tillbaka. Nej, det strax över timmar. Ja. Det är bara att fortsätta fylla nästa. Ja, precis. Kul. Hur länge håller ni på med det här nu då? Har ni att göra vintern eller? Sista april brukar vi köra. Jaså? Ja, det är så pass. Jag gick på E14 mellan Järpen och Storlien nu. En månad innan vi kom hit då. Alltså den här traktorn eller? Ja. Men då var inte grävaren med? Nej, utan då hade de såga
såg efter E14 ända upp till norska gränsen då, så plockade han kvisterdiken och städade upp efter, efter det. Men det här måste ju vara mer tacksamt, jag menar, att ha allting så nära och fylla. Det måste gå rätt fort ändå att fylla en container här när man har allting. Jag tror han tar strax över timman och fylla en. Så länge han har att ta av hela tiden liksom. Då är det väl som härifrån bort till Gran ungefär, det är väl en container då. Ja, okej. Ja, just det. Det blir ju många högar han matar i innan det blir fullt. Ja. Det är mycket luft i såna här. Jo, men det blir, och så blir det ganska mycket mer kompakt sen i containern. Ja. Ja, häftigt att se, och framförallt häftigt att se vad man kan använda en grävmaskin till, förutom att gräva jorden bara. Ja, de är ju mångsysslare de. Ja. Och speciellt vintertid så här. Det är många som har maskiner som bara, de står nästan bara på vintern. Ja, så är det. Men du hittar att göra ändå. Ja. Nej, tack för titeln. Ja. Roligt att se. Tack.